Hejsan hejsan allesammans och välkomna tillbaka till en bara smått infovideo egentligen. Som ni kanske hör på min röst nu så låter jag inte absolut den friskaste. Men jag känner att jag måste ändå få ut denna video. Jag ska byta mina uppladdningsdagar nu. Innan har jag haft tisdag och onsdag. Men jag ska börja köra måndag fredag istället. Så har jag tid att spela in och redigera måndagsklippet på helgen. Samt har jag tid att spela in på onsdag och redigera på torsdag inför fredag i så fall. I nästa avsnitt av HF-karriären, den är redan inspelad. Jag ska redigera den så fort jag har fått upp den här videon. Så att ni får video imorgon på måndag. Bojanic spelar redan. Jag fick en kommentar idag om att Darren, han har lånat ut till Östersund för kommande säsong med köpoption. Så att i januari så får jag försöka antingen göra mål med honom på lån eller sälja honom. Men det tar vi när vi kommer till januari. Men han kommer inte spela resterande matcher fram till januari tills vi har kommit på vad vi ska göra med honom. Och ja, typ det. Så att detta är bara en kort informationsvideo. Tack så mycket för att ni har tittat. Så ses vi imorgon på måndag med en video där jag faktiskt inte låter så här, utan förhoppningsvis lite friskare eftersom att den är inspelad när jag mådde bra. Så att ni får ha det så länge, så ses vi igen imorgon. Hejdå.